Etter fire slav, Norwegian 1 with Håvard Solås Torgbjør. And in the team, never seen before, Magnus Stensson sammen, Andreas Molden. And they're gonna win, they're on way for the win. In the Nordic Junior competition. And in second place, Sweden. In third place, Finland. And in fourth place, United States. USA som hadde så olyckligt här på slutet. Ändå han tappar staven när staven gått sönder och kunde inte vara med och fighta som tredje platsen med Finland. Här kommer nästa norska lag. Norge 2 som då går in på en femte plats. Här kommer Sverige lag 2 som sexa. In the fifth place, Norwegian 2 and sixth place, Sweden 2. Finland 2. Finland 2. Gonna be at the seventh place. Sen väntar vi även in lag nummer 5, Estland 1. And here we have Estonia 1 with Andreas Verpalu. And they are in at 8th place. Det innebär att det här laget kommer vara först utav de här nationella lagarna. Och de kommer att gå in på 9:e plats. Följt av Estland 2 eller Östersund. Estonia 2 at 10th place and Östersund at 11th place.